Sveriges riksdagspartier. Sverigedemokraterna. I den här filmen kommer du få lära dig om Sverigedemokraterna. Ett parti som värdesätter Sveriges kultur och traditioner. Vi går igenom partiets historia och vad de står för idag i vissa frågor. Dessutom bjuder vi in Tobias Andersson. Tobias Andersson, nationell talesperson för Sverigedemokraternas ungdomsförbund, till ett studiosamtal med programseriens programledare Felix Rehnqvist. Det blir tre värdeord. Vilka har du valt? Jag har valt trygghet, tradition och tillhörighet. 10 snabba. Då går vi vidare till 10 snabba. Privatiseringar. Gärna. Och en fråga till dig som tittar. Så häng med nu. Sverigedemokraterna väntar.